Det är snart 40 år sedan Anders Eldebrink gjorde A-lagsdebut för Södertälje Sportklubb. En klubb som han kom att representera under 15 säsonger i olika omgångar, vilket resulterat i att tröja nummer 2 numera är pensionerad och hissad till Scania-rinkens tak. 1985 års guldpuckenvinnare har utöver flertalet individuella utmärkelser på nationell nivå skördat stora framgångar i Tre Kronor-tröjan. Som spelare gjorde den hårdskjutande backen 165 landskamper för Sverige med brons i Calgary OS 1988 och 4 VM-medaljer som meriter. Eldebrink var en del av det Tre Kronor som tog VM-guld i Wien 1987 och samma år tilldelades Svenska Dagbladets guldmedalj. Efter avslutad karriär har Eldebrink fortsatt ishockeyns tjänst. När Sverige vann det olympiska guldet i Turin 2006 tog han som assisterande tränare plats bredvid Bengt-Åke Gustafsson på tränarbänken. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Anders Eldebrink.